소 얘다. 아, 소 얘다. 레이트 얘다. Jo, nu är vi på ön och Evelina, hon solar som hon brukar göra. Med tjocktröjan på. Hon solar benen. Och nu är vi på det stället som jag sa att jag ville testa och se om det är någonting. Och jag hoppas att det är någonting här nu, för att annars så har jag ju dykt helt i onödan. Vi tar på oss allting, hoppar ner och får den här videon 50 likes så blir jag riktigt nöjd. Och så kanske vi kommer tillbaka hit om det är det ni vill. Och så kör vi bara helt enkelt. Och så håller vi tummarna på att vi hittar as mycket grejer nu. Då kör vi. Thank you.
Jag såg en gädda. Jag såg en gädda. En liten gädda. Vad i helvete, fick den här huvudet ju. Fick stocken i huvudet. Sådär ja, nu har vi äntligen dykt där jag faktiskt ville dyka. Och alltså jag tror att det är jättemycket. Ursäkta, det är massa som badar bakom. Men det, alltså jag vet om att det är jättemycket mer här. Men jag vet inte, jag lyckas bara alltid hitta det. Alltså det, ni såg ju hur mycket stenar det var. Så jag tror det ligger kilat under stenarna. Men i alla fall här är allting jag har hittat. För det här lilla tillfället. Något drag. För jag vill titta vad de heter. Jag kanske borde lära mig det här om jag ska hålla på med det här. Och sen... den här lilla. Men den här väger fan, känn lite älskling. Mm, den vägde faktiskt. Den hade lite tyngd till sig. Sen som vanligt hittar vi de här jäklarna. Men jag visade också där under när jag försökte fiska den jävla abborren i vattnet med den jag hittade som inte gick. Men de simmar ju så till den. Det är tufft. Och sen den spinner. Den här kan man nog, om man polerar upp den lite snabbt kan man nog säkert använda den igen. Och sen den här äckliga saken, jag förstår inte varför folk vill använda dem. Vill du känna på dem? Ja men fy! Och sen den här som ser ut som en död jävla fisk. Ja den ser verkligen ja, död ut. Alltså kolla ögonen. Nej men fy. Och sen en till spinne som är verkligen helt, den har gjort sitt. Vad gör du, Myra? Bort. Ja, sen hittar vi den här häcklan. Som har gjort sitt här i livet. För de här ska ju vara... De här ska liksom vara fina. Och så ska de ha en krok här bak. Och kroken är ju helt... Ja, det finns ingen krok. Kanske någonstans. Var någon som var hungrig. Ja. Men den här går säkert att använda igen. Det är ju en tyngd. Mm. Så det är säkert jättebra. Sen hittar vi en golfboll. Som har blivit alla möjliga färger. Brun, svart, grön, vit... Och sen ett ljus till... Stanna där. Sen hittar vi ett ljus till Evelina. Yay! Varsågod Evelina. Tack! Det luktar hav. Eller sjö. Ja, fy fan vad äckligt det luktar. Blandat med doftljus. Fy! Ja, nej, den får vi kasta. Och sen till alla er som har hundar. Varsågod, här har ni en hundleksak. För det är tydligen jättemycket hundleksaker här. Jag vet inte hur många vi har hittat hittills. Men det är inte så konstigt när det är perfekt ställe för hundar att bada här. Och det är ännu bättre då att jag är här och plockar upp de här så att hunden får den i tassen eller någonting. Det är ju jättetrevligt. Vi hittade även en handske som är väldigt äcklig. Och vante. Jag vet inte ens veta varför den väger så mycket. Antagligen för den är blöt hoppas jag. Och en före detta engångsgrill. Så den ska kastas,
Och ja, det andra kommer vi plocka hem. Så det var den videon. Hoppas ni tyckte den var skittrevlig. Jag tyckte det var skitkul att äntligen få dyka på det stället jag alltid vill testa. Men det har alltid varit folk. Just idag är det också folk. Men jag orkar inte bry mig längre. Det var i alla fall allting för den här videon. Så glöm inte bort att gilla videon. Och så får vi se vad vi är nästa gång. Så ha det bäst. Vill du säga hejdå, Evelina? Hejdå. Ni får det bäst helt enkelt. Peace out.